Rasmus, Ja. kan du ranka dina så här top 10 favoritverb? I like gamer. Hur Gaming. är verb? Okej. Sexing. Bikini. Bonka. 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 Bra eller B? Jag är rätt säker på att det är B, för jag är rätt säker på att det kan få vara. Jag är rätt säker på att det inte är B. Håp, det där var ganska sick. Jag ska inte ljuga. Frank! Frank, Olle. Förlåt på länge, jag har förlorat sen tisdags. Ja. Ja, jag är på nuke. Då blir du rapad där. Yes, I like. I had a very fun time. Shut up, dude. Oh, shizzle! Oh, damn! Vilken pussy. Okej, så... kolla på det här, Filip. Kolla på det här, Filip. Det här är så high tier strats. Mm. Nej, inte det. Det är så, och så går det över. Pang. Blir flashad. Vänta på att Rasmus does all the work. Oh, han har gått bakifrån, bre! Bakifrån, Emin! Backhand! Backhand! På bakhand! Alla bakom, spring bara. Emin, lägg ruschen, lägg ruschen, lägg ruschen! Behind you, bro, bro, bro. What?! Oh my god, din piece of shit, Emin! Din piece of shit! Vänta. Rasmus, ta dem, jag tror på dig. Du, ja. Ta upp en. Oj. Jag flashar. Tack. Unexpected, ja. Unexpected. Vad hade jag flash där borta? Det är very scary. En är där. Nice. Inte längre. En till är där. Han är låg. Skjut honom! Det är lugnt. Bra. Det är lugnt. Bra. I got you covered, buddy. Det var superakustiskt. Det där är teamplay. Yeah. I am dead. Han med. Hey! Du, boy, vi acade tillsammans alltså. Alltså vi är dreamteam. Alltså kan han hålla köpte? Run boost. Det är ingen där så vi kan run boosta. Okej. Förutom Irkois som delade content och bara fucking tog över hela sin... Go fuck yourself. Vad fan är det du har gjort, dude? Titta på fucking tänderna. Jag klarar inte av dig. Jag måste ha kaffe. Nej, inte nu, det är för sent. Håll käften. Just looking out for my home. Vänta. Vad gör du? Fucking sett din kuk, den är skitliten, look. Han är på side. Han är där. Oh my god. Nej! Vad fan gör du? Heide! Vi små! Hoppa över smoken! Okej, vi pushar. Det var fan gang shit, Frank. Det där var... Vänta, varför droppade jag fucking AK? Hör fanbass du, Jag runboostar dig nu. Jag fick en 4k damn banana med PP Bison. Vi körde insane teamwork. Rasmus, jag boostar dig. I think he's gay. Yeah, I think he's gay. Despacito.
Ta honom. You're ork? Nej. Yes, tror jag städar Zappi vid alla. Ser jag lite här nobber? Vad fan gör jag? Jaha, okej, ja. Jag switchar upp en vid scroll. Att titta på purple spela är en fucking fever dream. Vad gör han? Han switchar vapen med scroll. Jag tror att... Ah! Oh, ser du blå? Oh my god! Oh, alltså, då... Vad är ju... Han planerar det där. Fär. Alltså vad gör de? De är massor med outside, de går outside varje runda nu. Jag är med för jag smoke. Oh! Alltså jag kan smoke förutom jag. Nej. Men här är ju bort framåt nu då. Vit. Var det en? En i min.